Det är helt korrekt att det är uppdrag 9 som vi ska flyga idag. Och därför så får ni jättegärna ta en titt på den delade datalänken som finns till ert förfogande. Idag så ska vi försvara någonting, så vi ska inte anfalla någonting. Men vi är inte mindre attackflyg för det. Så god morgon, flygförare. Ni ville ha ett uppdrag som inte krockade med matchen och det ville alla andra också ha. Så därför är vi uppe så här tidigt, vilket är ungefär någonstans runt 03.00 på morgonen med take-off-tid på 04.00. Oroa dig inte, vi kommer vara klara med allt tills Sverige spelar mot Brasilien med god marginal om ni då är vakna ikväll. Fienden verkar ha beordrat sina styrkor att gå på offensiven mot vår allierade nation. Fiendens styrkor är dock splittrade och ej organiserade. Av det skälet verkar fiendens anfall ske mest i mindre delar. Vårt anfall mot deras stabsplatser och förråd har alltså haft en effekt. Dessvärre gör det också svårt för oss att kraftsamla mot fienden. Vi ska alltså patrullera över flygplatsen, vilket är Lincoln, och hela divisionen kommer spana efter fienden och anfalla dem vi hittar. Vi förväntar oss att fienden skickar allt möjligt, allt ifrån flygplan till helikoptrar och fordon. Samarbete med STIL för att hitta mål. Jag vet inte om vi har någon STIL idag, så det kan ju bli roligt. Nej, jag är flygande. Trevligt. Vi har alltså ingen STIL. Det kommer bli fantastiskt underhållande. Ni både kan och uppmuntras att landa på Lincoln Airport för att ladda om ert flygplan, vilket möjliggörs av att vi använder basen som övningsmål, vilket förhindrar civila att befinna sig där just nu. Så regel nummer 6 är alltså ändrad idag. Ni får landa på Lincoln och ladda om, och det kommer inte vara något poängavdrag för det. Beväpning, 2 stycken Robot 05. Perfekta att använda mot alla sorters mål. 2 stycken Akan-kapsel och 2 stycken Robot 24J. Brytpunkterna som de ser ut är egentligen bara referensramar för patrullering. Så det kommer inte finnas någon målpunkt. Samtliga piloter har tillstånd att landa och ladda om på Lincoln, förutsatt att basen inte är bekämpad och piloter har rätt att ta ett nytt flygplan om de skulle krascha eller bli nedskjutna. Så det är ett lite friare uppdrag än vanligt. Färdplanen är att vi inte har så där jättelångt att flyga, utan att vi kommer hålla oss kring Lincoln. Och för att utöka utmaningen för oss så har också grupperingen med luftvärn kring Lincoln stängts av. Så vi kan inte lita på att de kommer hjälpa oss. Grupper, Cortexus, du flyger som 1-2. Det är egentligen den enda skillnaden. Enfields 2s radiokanal kommer vara 255. Poängräkningen är lite annorlunda idag. De tre flygare som nedkämpat flest fiender vinner 3, 2 och 1 poäng respektive. Det vill säga, den som nedkämpat flest får 3 poäng. Den som nedkämpat näst flest får 2 poäng. Och den som hamnar på tredje plats får 1 poäng. Och för varje anfall som Lincoln Airport utsätts för så förlorar alla spelare 1 poäng. Och det kommer i sådana fall räknas som att en grupp ett anfall. Från Enfield 1 här. Vi inväntar Vision här några minuter så ni andra kan ju köra på utan oss. Det är inga problem Enfield 1. Enfield 2 kan ta första vakten.
Kontakt, kontakt. Klockan är 11. Fyra fordon är på vägen. Shooter rapporterar egentlig kontakt ruta CQ, eller Quebec, Cesar 2-0. Fordon på vägen. De är precis nedanför mig nu. Har du visuellt på dem? Svar nej. Jag går in och tänder en brasa då. De flyger precis över vägen där de är på nu. De passerar en korsning, eller y-korsning. Den första y-korsningen passerar de just nu och är på väg på en raksträcka som leder till en annan y-korsning. Men som sagt, jag tänder en liten brasa där då, helt enkelt. Bepansrade, mina Aken gjorde inte så mycket på dem. Skjuter en robot. God verkan i målet, jag bekräftar att åtminstone ett fordon är förstört. Och vi kör slut på robotar. Jag fattar inte. Du kan fortsätta patrullera eller så kan du gå in bakan beroende på hur du känner för. Ja, vi tar kanonen. Jag går in med robot. Fan, mina robotar missade. Två missar. Kommer in österifrån med kanon. Fordonen är fortfarande off-road, så vi har gott om tid. Jag kommer in samma anfallsvektor som dig. Då tar jag ett vänstervarv. Jag tror inte jag har sådär jättemycket kanonammunition kvar, men vi får se. Kanonerna. Jag säger igen, jag har slut på ammunition till kanonerna. Winchester, kanoner, Winchester robot. Yes, jag går in för jag tror det är ett sista anfall. Jag stannar i luften ett tag till då och håller utkik och ser om jag kan vara till någon hjälp där. De ligger lågt över bergen. Gå förbi bokpunkt 2. Ja,
uppfattat. Yes, jag ser dem. Klockan 12. Lågt över bergen klockan 12. De är ju vägen mot brytpunkt 2. Ja, det där är Viggen. Det där är Viggen. Det är de, Circuit. Circuit fortfarande på 2. Okej. Annars fyra grupp fordon klockan 10. En Viggen, flera Viggen. Ja, Egan beger sig mot fyrgruppen. Viker av vänster 3-4-0. Det är uppfattat, Egan. Jag ligger efter dig och har två stycken robot 24 på Viggen. Yes, jag tror jag ser dem också. Fyrgrupp över bergen, väl profilerade. Jag går in efter er. Kan vi få någon riktning, typ öst, väst, norr? De befinner sig, får se här, från Linken så befinner de sig bergen, nordväst. Jag skulle säga rakt västerut från brytpunkt 2. Eldgivning från vägen, det är någonting som skjuter väster från vägen, vänster Linken. Fyra fordon på vägen. De beskjuter vårt flyg. Det är fyra hipp. Ska vi beskjuta helikopterna? Shuru ligger i läge. Nej, jag låg inte i läge, jag har inte gett ett skott ännu, men jag går in bakom dem. Jag tror att vi behöver plocka dem rätt fort innan de når basen. Ja, box 2 på A1. Smash. Airfield 1 är i närheten och börjar spana efter helikoptern också. Airfield 4, 2 är också i närheten och börjar också spana. Hur ligger läget? Alltså jag skjuter på den, men den störtar ju inte, vad fan. Box 2. 4 kvar. Eller alla. Två störtar. Box 2. Helikoptrarna är nedkämpade. Alla fyra helikoptrar är nedkämpade. De går mot marken. Ja, pengarna uppfattat. Jag går mot brytpunkt 3 igen då. Kör och gå mot Linkan för tankning och laddning. Okej, en 4 ligger ju på samma. Så hoppar du över nu då och dör. Ja, går du in och landar först? Jag går in och landar först. Circuit, Pagan har lämnat dig och anslutit till en till 4.
SF4 grupp markfordon. En fyrgrupp stridsfordon väster om Lincoln på vägen. Enfield 2-1 omladdad och i luften. Alla enheter som letar efter fyrgruppen stridsfordon som är på väg mot Lincoln, de är i höjd med jordbrukscirkeln i en väldigt snäv sväng just nu. Tror du att gå in för anfall? Egan har visuellt på flygruppen sitt på dem. Jag flyger över dem just nu. Tror du att gå in? Traffic Sponge startar bana 17. Immunitet för Wind kanon av här. Eller Egan kommer in mot fyrgrupp stridsfordon. Shooter dit upp. Ni ska gå in med den här fyrgruppen också. Ja, de skjuter tillbaka, det är bra att veta. Ja. Kan du säga till Rabbit att jag kommer behöva banan oavsett om hon går ut eller inte, så har jag ett nödläge här. Vilken frekvens? Never mind, strunt i det. Han är nog på väg upp. Han måste vara det eftersom han har fått ett stort fordon när det är bortom honom. Det verkar som att de håller på att skjuta bort stridsfordonen. Vad trevligt, det finns bara ett av dem. Rabbit verkar stå stilla i alla fall. Vi får se hur det här går. Jag har gått från full tank i något som 15, så jag är i ett risigt läge här. Har mästervarning och träffar hela flygplanskrovet och en död primärradio. Det här kommer bli en landning att minnas.